Det är 11 år sedan nu, 2004. Det är så länge sedan Arsenal vann ligan. Inte sedan de flyttade hit till Emirates har de egentligen varit så nära som nu. Aldrig har under tiden här på Ashburton Grove varit en så tydlig titelvittring för just Arsenal och Gunners som i den här tidpunkten, den här säsongen. Och det är mitt i ett transferfönster där det lockar för många klubbar att satsa för att försöka till och med vinna, för att kunna nå Europa eller för att hänga kvar. Det här programmet handlar om vad som händer mellan klubbarna och spelarna. För vi är mitt i ett transferfönster där spelare ritar nya planer och skriver nya kontrakt. Och som sagt, där klubbarna satsar mer än någonsin. Det här pengarna är större än någon annanstans. Välkomna nu till ett program som handlar om det där ledet mellan klubbarna och spelarna. Möt agent Martin Dahlin at Venström. Till att börja med, Martin, vad är januarifönster? Så här, spontant så känner man, oj, agent, jättemycket jobb. Hur är det? Ja, som agent är det alltid mycket jobb. Just januarifönstret är väl kanske lite lugnare än sommarfönstret. Det sker lite mindre övergångar och ja, så att det är väl inte det jobbigaste av de två fönstren, om man säger så. Vad är speciellt med den här perioden då? Men ofta är det ju lag som ligger lite risigt till, som behöver någon akut värvning på grund av skada eller på grund av att laget inte har fungerat som hade, de hade hoppats på. Så att ja, det sker ofta lite i sista sekund och som sagt, det är för att man ska komma in och vara lite frälsare som man blir köpt ofta i januari. Har du några räddningsplankor på lagret? Det är ju, nu är det också så här att vi har ju kvalificerat oss till ett EM och det gör ju att man kanske ska vara lite försiktig med att byta klubb i januari, framförallt nu då om man vill få fortsatt speltid och så vidare i den klubben där man är. Byter man klubb så finns det alltid en risk att man behöver en invändningsperiod och kanske få sitta lite på bänken till att börja med och så vidare. Och det är kanske inte den bästa uppladdningen inför ett EM. Så att, just nu så sitter de flesta av mina spelare rätt så bra till och vill inte flytta. Hur mycket av ditt jobb görs under själva fönstret respektive kontinuerligt hela tiden? Det mesta är faktiskt redan gjort när fönstret väl öppnar. Marknadsföring och att man informerar klubbar om att spelarna är tillgänglig eller vill flytta eller vad det nu kan vara. Marknadsföring säger du? Vad är det? Hur går det till? Ja, det handlar om att man informerar klubbarna om spelaren, hur de är som personer, deras personlighet, deras styrka och så vidare. Nu är det ju så att de flesta klubbarna har väldigt bra scoutingorganisationer, men inte alla. Och de klubbarna som inte har det, de måste informeras och man måste liksom hjälpa dem på traven att fatta tycke för en spelare. Är du en sån där jobbig jäkel som ringer runt och du, jag har en bra vänsterback här? Ja, men alltså det är ju så att eftersom som sportchef och scouter runt om i viktiga positioner i de stora klubbarna eller i de stora ligorna, så sitter ju mina gamla lagkompisar och killar som jag har spelat emot på olika positioner, så det är rätt lätt för mig att få tag i alla de här människorna och på så sätt också kunna berätta att ni måste komma och kolla på Sam Larsson i Herrenven till exempel. Han är en fantastisk talang och liksom, det är många som rycker honom nu. Och det gör ju också naturligtvis skillnaden att man har en personlig relation till de som bestämmer. Mm. Hur mycket saltar du när du ska berätta om hur Sam Larsson är? Ja, det är ju det som är problemet, att man kan ju inte göra det, för att det här är ju duktiga fotbollsmänniskor som har en egen, väldigt stark egen uppfattning om det. Utan det handlar mer om att så ett frö i någon som bestämmers huvud och på så sätt så att de följer upp den tråden och verkligen kollar upp spelaren noga och då också uppfattar och ser att det är en stor talang. Mm. Mycket är det just nu med kort varsel som du jobbar då? Alltså, hur lång tid tar det att få igenom en transfer i snitt? Om du bara berättar en vanlig övergång. Ja, för det mesta så är det ju så att klubbarna är ute i god tid. De vet vad de letar efter och de scoutar spelaren under en längre period för att vara säkra på vad de köper eller vilken spelare de ger kontrakt helt enkelt. Så att det brukar väl vara en process på kanske 6 till 8 veckor kanske, och kanske ibland ännu längre. Där man då har olika personer i klubben som åker och tittar på spelaren. Det kan vara att först är det Skandinavien-scouten som åker och tittar, och sen är det European scout som åker och tittar, och sen är det sportchefen och sen är det tränaren och sen kanske det är någon i styrelsen och så vidare.
Så att det är de bästa klubbarna och de som är duktigast på scout, de har ett helt gäng som åker och tittar på spelarna för att vara säkra på att de fattar rätt beslut. Finns det fortfarande de som köper en videojugge? Finns det fortfarande? Det händer fortfarande faktiskt, även om det inte är lika ofta längre. Någon har sålt förmedlat utan nej, att man tittar på det är det som är skillnaden. Utan jag vill ju inte att, jag vill ju att ska en av mina spelare gå till en klubb, så det är viktigt att, att klubben vet vilken typ av spelare de får. Det är viktigt för spelaren också? Ja, nej, men det handlar om. Ja. Utan att det är otroligt viktigt att klubben vet vilken typ av spelare de får. Att både tränare, sportchef och alla är överens om att de vill ha den här spelaren, så att det inte är några konflikter i klubben på vem som vill ha spelaren och så vidare. Så att inte presidenten sitter och säger att jag ska ha den här spelaren och sen så vill inte tränaren ha honom och så vidare. Så att vi är väldigt noga med att se till att spelaren verkligen kommer till rätt klubb där han är behövd och de vill ha honom. Är det en bra bransch det här? Det har ju haft ett och annat rykte kring sig. Ja, och det har det fortfarande. Men det är ju så är att det är välförtjänt? Jag tycker att på de senaste åren, med tanke på att det är en hel del gamla toppfotbollsspelare, framförallt om man då pratar för Sverige, så är det en hel del gamla, duktiga gamla fotbollsspelare som Stefan Pettersson, Roger Ljung och jag själv då, som har börjat jobba som agent och i och med det också jobbar på ett annorlunda sätt, där vi hela tiden sätter spelarens intressen först. Vad är det som har försvunnit? Ja, tidigare så var det kanske folk som inte hade så bra koll på fotboll, vilket gjorde att de inte riktigt förstod hur man skulle bygga en karriär för en spelare. De kunde inte hjälpa spelaren att karriärsplanera, att se till att de tog rätt steg vid rätt tillfälle och så vidare. Mm. Finns det fortfarande agenter som bara vill ha affärer. Ja. Alltså slussa iväg spelare från klubb till klubb till klubb bara för att få sin provision. Det finns väl fortfarande den typen av agenter som inte tänker på spelarnas bästa först hela tiden, absolut. Men som i alla andra branscher så finns det ju dåliga och bra personer. Mm. Så, att, om du får berätta om hur du går tillväga. Och du har Pontus Farnerud och Jonas Virmola som nära samarbetspartners också. Som hjälper mig, absolut. Vad bygger ni på? Nej, men vår affärsidé är ju att alltid, eftersom vi är gamla spelare själva och vet hur det är att vara spelare, så försöker vi alltid sätta spelarens bästa i först. Se till att vara väldigt noga med att karriärsplanera, att ta rätt steg vid rätt tillfälle. Och naturligtvis också så får spelarna använda sig av den erfarenheten och den kunskapen som jag då till exempel har byggt upp i Italien, Tyskland och Premier League under de åren som jag var spelare där. Och samma sak då med Pontus som spelade i Frankrike och portugiska ligan och har varit runt i Europa i många år. Så att som gamla spelare så menar vi på att det är lättare för oss att sätta sig in i en spelarsituation och på så sätt också hjälpa honom att bli så framgångsrik som möjligt. Karriärsplanera, säger du. Liksom, hur går det till? Ja, det handlar om att kanske försöka bromsa spelare ibland när de liksom får ett erbjudande, men vi kan se, vänta nu här lite, det här är kanske ett för stort steg. Se till att då ha lite is i magen och försöka välja rätt väg helt enkelt. Så att man inte tappar år på grund av att man väljer fel steg. Hur ofta är det så? För att som spelare, om man fick chansen, du vet ju själv. Absolut. Du fick möjlighet att sticka iväg Roma. Nej, men det är jättesvårt att säga nej om man får ett jättefint bud från en stor klubb. Men det finns andra sätt att göra det på. Man kanske skriver på för klubben men väljer att bli utlånad för att få speltid och så vidare. Så att man måste bara vara lite kreativ och se till att spelarna alltid får speltid och att kunna fortsätta utvecklas. Man måste ge sig själv en chans att bli så bra som möjligt genom att få speltid. Hur många spelare egentligen kan välja? Alltså hur stora är valmöjligheterna för en vanlig... Jag pratar om svenska spelare, så som det är nu så är det inte jättemånga av våra spelare som kan välja och raka bland anbuden ute i Europa. Utan, vi har många duktiga spelare, men det är inte så att klubbarna i Premier League står på kö just nu och vill ha våra svenska spelare. Varför är det så? Är det för att svenskan inte håller klass eller för att utbudet är så stort? Det där går lite upp och ner. Vi har ju ett par spelare som gör det bra i Premier League, framförallt Jonas Olsson. Som råkar vara min spelare. Ja. Men annars, var det där och sålde och saltade? men annars så går det lite upp och ner. Och just nu så är Premier League, det är väldigt svårt att ta sig till Premier League. Konkurrensen är mördande och det finns så otroligt mycket pengar i Premier League som gör att de verkligen kan välja att vaka bland de absolut bästa spelarna som finns. Mm. Och därför, det gör det också lite svårare att ta sig dit. Just pengarna och Premier League, det kommer ju bli en stor förändring det här året. De har redan snuskigt mycket pengar och kommer att öka enormt. Hur kommer det påverka transfermarknaden egentligen? De kommer ju bli rikare än alla andra egentligen. Det är bara Barcelona och Real Madrid som överhuvudtaget kan konkurrera. Den delen. Vilket de har varit ett tag nu. Så jag tror att den
största skillnaden redan gjord de senaste åren, så går de, så hamnar de bästa spelarna i Premier League. Du har ett vissa undantag som du sa med Barcelona, Real Madrid och kanske då PSG också. Och Bayern också. Bayern München. Mm. Men annars så finns det mest pengar i England, och det gör att de bästa spelarna hamnar där oftast. Mm. Men kommer det bli en ännu... Alltså, vad kommer påverkas? Är det lönerna bara som stiger? Alltså, eller är det transfersummorna? Eller var syns det här någonstans? Jag tror att det syns på lönenivåerna framförallt. Ser man på den här säsongens Europa League eller Champions League, så är det ju inte så att det har sportsligt gynnat dem. För i år så har de ju problem både i Champions League och i Europa League. Och däremot så tror jag att de kommer dra ifrån ännu mer när det gäller att ha högst snittlöner i världen. Mm. Är det bra? Jag är inte säker på att det är så bra, men jag tror inte att det är svårt att stoppa det, utan det är en naturlig utveckling helt enkelt, och det är ingenting vi kan göra någonting åt, utan de andra får bara jobba ännu hårdare för att försöka hänga på helt enkelt. Mm. Vad tänker du när du sitter med de summorna som är? Vad är en veckolön eller så när du sitter och förhandlar ett kontrakt till exempel? För mig som har levt i den här världen i alla år så är det ju liksom vardagsmat lite nu, eftersom jag själv skrev mitt första proffskontrakt när jag var 22 och helt plötsligt började tjäna väldigt mycket pengar. Så jag är så van vid det. Men det är klart att komma till en ung kille som är 22 och berätta för honom att han har precis blivit erbjuden ett kontrakt på 4 år som är värt 45 miljoner. Det är klart att det är fantastiskt. Mm. Är det fantastiskt i alla lägen, alltså för den 22-åringen? Ja, med tanke på att den här 22-åringen oftast hade gjort det här gratis och förmodligen hade spelat i den klubben som han är på väg till helt gratis, att sen få massa pengar för att göra det. Det är klart. Vad händer med den killen då? Det är naturligtvis olika beroende på vilken person det är, men vilket är ditt ansvar tycker du? Nej, vi försöker ta ett fulltäckande ansvar, där vi naturligtvis förklarar för dem hur de ska liksom göra, vad de ska göra med sina pengar, vad de ska tänka på och så vidare, så att de helt enkelt bara kan fokusera på att spela fotboll och träna och äta och sova, och sen så hjälper vi dem med allting annat, så att så de kan foka på fotbollen helt enkelt. Är det många som tappar bort sen då? Jag tycker inte det, inte bland svenska spelare. Jag tycker att vi har svenska spelare ofta välutbildade, kommer från bra miljöer som gör att de inte tappar fotfästet helt och hållet. Jag tror att det är vanligare med spelare från andra länder. Ja, vad tycker du när du tänker det du ser med klockor och bilar som bara far fram överallt? Ja, som sagt, det var någonting som man själv gick igenom när man var ung. Och jag försöker naturligtvis att lugna ner de spelarna som jag har. Och att de kanske inte behöver liksom göra av med de första 3 månadslönerna på att köpa bilar och klockor och så vidare, utan att det finns andra saker att tänka på och så vidare. Har du blivit så klok? Du såg ju Hasse Borg i Malmö som var det inte klart, där du alla utvecklas vid mogna, eller hur? Men berätta, det var lite speciellt. Hasse Borg kom hem till Malmö FFs omklädningsrum. Ja, nej, men Hasse Borg var ju utomlands i väldigt många år, spelade i Tyskland. Och jag kommer så väl ihåg som sagt att han kom hem med fickorna fulla av massa pengar. Och det syntes också då när han kom hem. Ja. Blev det en drivkraft för dig? Nej, pengar har aldrig varit. Men det kan det väl vara? Men det känns ju som att det är fult, men det kan väl vara en drivkraft? Jag tror inte på den drivkraften, för det var inte så när du är 10-11 år så är det inte pengarna som driver dig, absolut inte, utan tvärtom så är det för att du älskar att göra det du älskar att spela fotboll och det är det roligaste du vet. Och när du väl, och jag tror inte på att ha pengar eller andra faktorer som drivkraft, utan jag tror att det måste vara en inre motivation som driver, en inre drivkraft som driver dig framåt, och att du helt enkelt vill bara bli så bra som möjligt och att du älskar det du gör. Mm. Ser du en fortsättning ändå på den ekonomiska karusellen? Alltså det börjar ju i rättighetsänden, det vill säga att det är ett stort intresse och många som vill titta på tv och matcherna där, och då betalar tv-bolagen ännu större pengar, som nu sker i England till exempel, och så vidare och så vidare. Det gör att kassorna blir ännu större och så blir lönerna högre. Ser du en fortsatt spiral på samma sätt där, och att intresset bland fans fortsätter att öka? Ja, jag ser inget tecken. Finns det någonting annat? Nej, jag ser inget tecken på att det håller på att svalna, utan intresset för fotboll blir bara större och större. Det är fortfarande världens största sport, och det känns som att det bara går uppåt hela tiden när det gäller både intresse och ekonomi. Hur mycket tjänar du på en affär?
Det är helt omöjligt att svara på. Det beror på vad spelaren tjänar, eftersom vi jobbar på ett sätt där vi tar en procent av det som spelaren tjänar. Ja. För att det ska ligga i vårt intresse att spelaren ska tjäna så mycket som möjligt. Att förhandla helt enkelt. Att förhandla upp kontraktet så mycket som möjligt. Nej, berätta mer i detalj hur en affär går till. Alltså, ungefär en snittaffär. Hur lång tid är det kontakt och vem sitter med på förhandlingen? Är spelaren där? Och detaljer i kontrakt och sådär. Ta oss igenom en sån här procedur. Ja, det är lite olika, men ofta så är det ju så att i mitt fall så är det ofta så att jag kontaktar massa klubbar ute i Europa. Det brukar jag göra vid två tillfällen varje år inför transferfönstret och ta reda på vad klubbarna söker. Och sen så efter det så marknadsför jag de spelarna som jag hjälper till de här olika klubbarna. Och då har du snackat med respektive spelare också i den här karriärsstegen? Ja, alltså vad vill du, vad tror du är bra? Ja, men mer, jag tror inte att jag blandar in spelaren så mycket där, utan han ska fokusera på att spela. Och sen så kontaktar vi, när vi känner att han är redo och när vi har sagt att nu är det redo att ta nästa steg, då kontaktar vi de klubbarna som vi tror han kan passa in i och de klubbarna som behöver, och tar reda på vilka klubbar som behöver den här. Så du är ute och skyltar spelare hela tiden? Utan att de vet om det egentligen? Utan att veta om det. Jag har ju kontakt med de här klubbarna hela tiden i stort sett. Och blir ofta uppringd av många klubbar där mina gamla lagkamrater sitter som sportchef och så vidare. Och frågar mig om jag kan hjälpa dem att hitta en bra anfallare eller en bra mittback eller vad det kan vara. Och på så sätt kan jag ge dem råd och goda tips. Hjälper du då bara till på så sätt med de spelare som du har? Hur många spelare har du ungefär? Nej, vi hjälper väl ett 45-50 spelare i vår agentur. Men det är klart att jag får bli uppringd av klubbar som generellt letar efter duktiga spelare. Mm. Och att jag då kan naturligtvis rekommendera andra spelare som jag inte hjälper också. Ja, för det är inte säkert att du har den bästa defensiva mittfältaren för just honom här, din gamla kompis. Nej, och eftersom det här är då mina kompisar som ringer så naturligtvis så får de den informationen. Så det handlar om en bra relation på lite längre sikt också. Okej, då är den kontakten tagen, ni snackar och sådär. Mm. Vad händer sen i nästa steg? Ja, sen när klubben har bestämt sig så kontaktar de den klubben som spelaren tillhör och de inleder en förhandling, och när klartecken ges så är det sen då min tur att börja förhandla för spelarens räkning. Ungefär hur pass utdraget brukar det där vara innan det är dags för de personliga kontrakten? Oftast går det rätt snabbt och oftast så vet man lönenivåerna i klubbarna och klubbarna har rätt klart för sig vilken lönenivå de vill ge eller vilken lönenivå de vill sätta spelaren i, och det brukar väl kanske ta allt från 2 veckor till 4 veckor att förhandla. Det är inte några jättelånga processer oftast. Mm. Ja, men då åker du iväg som representant för spelaren. Är spelaren med någon gång? Spelaren oftast med, absolut. Kanske inte initialt i förhandlingarna, men det är klart att spelaren hela tiden blir informerad om vad som händer. Mm. Sitter du med och förhandlar? Förlåt? Sitter en spelare med ibland och förhandlar? Nej, det gör de oftast utan inte. Utan du gör det helt och hållet på... Så det är väldigt viktigt. Ja, det är väldigt viktigt att man har det förtroendet för spelaren, och det är väldigt viktigt att spelaren behåller fokus på att spela fotboll och träna och så vidare, så det inte påverkar deras prestation. Vad är viktigt för dig där att träffa, för det måste ju vara i spelarens intresse så småningom att du har pratat med och fått en känsla av att klubben här och den här tränaren eller så verkligen tror på, så att man inte hamnar i något frysfack någonstans. Ja, absolut. Alltså, vilket krav på motpart ställer du där, vem du vill träffa? Nej, men vi tar reda på så mycket information som vi bara kan om hur situationen är i den klubben som spelaren är på väg till. Alltså, möjligheten för speltid, vem är det som verkligen vill ha spelaren. Spelaren ska också få träffa tränaren innan vi skriver på, så att vi verkligen vet att tränaren är den som vill ha spelaren och så vidare. Så att de direkt får en relation och kan prata med varandra om hur de ser på spelarens framtid. Hur pass mycket tjuvs- och rackarspel är det här? För det finns ju klubbar som köper på sig lite och så vet man att vi kommer inte ge den här så mycket speltid som vi säger. Eller hur? Det måste ju finnas mer. Det är klart att det finns det, att klubbarna kanske inte riktigt informerar om den konkurrenssituationen som finns för att de verkligen vill ha spelaren. Men då är det ju bra att ha en agent som är gammal fotbollsspelare och som har full koll in i klubbarna. Som har suttit på bänken också. Så exakt, och som har liksom
Folk håller in i klubbarna och liksom vet hur klubbarna är, vilka spelare som finns i klubbarna och kan ta reda på information som kanske inte andra kan. Vad är det sjukaste lilla klausulen du har fått igenom eller fått diskutera kring en kontraktskrivning? Alltså jag har faktiskt inte varit med om några konstigheter där, utan det är rätt så standardgrejer, utan det handlar om att se till att spelaren får ett så lukrativt och ekonomiskt fördelaktigt avtal som man bara kan få fram. Och vi brukar inte stoppa in några andra konstiga grejer. Gör du inte det? Nej. Inga fringisar av någon udda art? Det finns väl, jag har väl några spelare som spelar i Ryssland som har mål- och assistbonus. Det är väl det konstigaste. För mig var det något relativt nytt när jag gjorde en började göra affär i Ryssland att man verkligen jag spelarna betalt för att göra mål och assist, vilket jag kanske inte tycker är hör hemma i en lagsport, men så vill de ha det där. Okay, det är kulturen i Ryssland helt de enkelt, har, klubbkulturen där. Så att där får man betalt efter ett visst antal mål. Vad kan man få för en passning? En knäassist? Ofta är det när man har kommit upp så här, i fem assist eller fem mål så får man en summa. Och det varierar naturligtvis. Men ungefär? Nej, men det beror på vilken klubb du är i. Men det kan vara allt från en halv miljon till liksom, en miljon. Beroende på hur högt du når. Liksom. Då rasslar det till. Ja. Känns det konstigt? Jo, det känns det konstigt fel fortfarande? Spelaren har du vant dig? Jo, det konstigt blir när spelaren går ut och sen bara skjuter på allting. Och det är därför som jag tycker att det är lite tveksamt att ha med den typen. Fast det känner du väl igen dig i? Ja, men jag hade ju inte några målbonusar. Jag gjorde det ändå. Men ja, så att... Mer när det gäller trender eventuellt nu då. Du tror att det kommer att bara fortsätta och öka och öka och öka. Finns det någonting annat än så här att stora spelare väljer det här? Eller kommer det bli så, till exempel i England här nu, att Stoke har en Bojan, en Arnautovic och en Shaqiri. Högre kvalitet kanske än vad Stoke har stått för under de senaste åren. Alltså kommer det bli mer så att man... som även som rätt stor spelare kommer att prioritera speltid kanske än att sitta som nummer 5, 6, 7 på en storklubbsbänk. Det tror jag med tanke på att man även då i Stoke idag kan tjäna väldigt, väldigt stora pengar, så tror jag hellre att många spelare känner att de hellre vill spela fotboll i ett lite mindre lag så länge lönen stämmer än att sitta på bänken i ett av de absolut största lagen. För det är ändå en allmän trend i att fotboll handlar om att vinna titlar. Det var Patrik Andersson som hade som mantra. Men det är många som har det för ögonen ju. Raheem Sterling går från Liverpool till Manchester City. Jag vill vinna titlar och så vidare. Och så vidare. Jo, absolut. Det finns ju de som tänker så. Men det är inte alla som har råd att tänka så. Utan det är många som vill spela. Sitta på bänken och vinna titlar är kanske inte så jätteroligt. Utan då kanske man hellre får regelbunden speltid i ett mindre lag, får lov att spela för sitt, representera sitt land och vara med i EM och VM och så vidare. Så det där är hela tiden en balansgång vad man väljer. Personligen så skulle jag aldrig sitta på bänken i ett lag bara för att jag ska vinna titlar, utan man vill spela. Mm. Vem säljer du härnäst tror du? Ja, bra fråga. Det är ju inte jag som säljer, utan det är ju då klubbarna som äger spelarna som säljer. Men jag hjälper till. Du är med och marknadsför, har vi hört. Det är väl, Sam Larsson gör ju det fantastiskt bra i Häranven. Lite rykten och Premier League. Och ja, och han rankas som den bästa yttermittfältaren eller wingern i hela Holland. Och i många stora klubbar, både i Holland och Tyskland och Italien. Hur ser karriärsplanen ut? Ja, men det är ju extremt viktigt nu att vi hittar rätt i honom och att han verkligen hamnar i miljö där han får fortsätta och utvecklas. Och är det spela. Dags att flytta? Ja, alltså det är ju så här, han skulle nog klara av att flytta nu om han hamnar i rätt klubb. Vad skulle kunna vara rätt? Om du får sitta med din planering och önskelista för hans skull? Jag kan säga allt från ett topplag i Holland, PSV Eindhoven till exempel, till att han hamnar i en klubb på den övre halvan, kanske inte absoluta topplag i de stora ligorna, men en klubb på den övre halvan i Tyskland, England, Italien, Spanien. Det är den kvaliteten han håller nu tycker jag. Ja, jag tycker det. Efter ett och ett halvt år i Holland så tycker jag att han verkligen har gått från klarhet till klarhet och ser extremt intressant ut. Men det är liksom en balansgång. Det är viktigt att träffa rätt. Mm. Och vad ser du, bara för att ta honom som ett intressant och aktuellt exempel, vad är maxnivån för honom tror du?
Kan man säga det? Ja, om vi gör det här på rätt sätt, då, för det krävs ju naturligtvis lite tur också, men då finns det nästan inga begränsningar, tycker jag. Jag tycker att han kan spela i ett europeiskt topplag inom ett par år. Mm. Hur går det till när du får spelare till dig? Alltså, är du ute och snackar med folk som du känner, så här, du kan väl säga att jag finns här, mm, eller, och så, ja, eller ringer du de som inte har agent? Mm. Alltså, hur går det där till? Ditt sätt att försöka få in spelare? Ja, det är en kombination. Stället. Ibland så blir jag kontaktad av etablerade spelare eller yngre spelare och deras föräldrar som har läst om mig eller som vet om att jag hjälper Marcus Rosenberg och Jonas Olsson och Granqvist och Antonsson och massa etablerade landslagsspelare, Jimmy Domas. Och på så sätt så blir jag kontaktad av dem. Sen har vi ju även hos oss en scoutingorganisation som är ute och letar efter duktiga spelare. Och när vi identifierar duktiga spelare så kontaktar vi dem och frågar om de är intresserade av att jobba med vår agentur. Vad är det du använder för argument för din egen del? Nej, men det är ju att vi i vår agentur har alltså är gamla fotbollsspelare själva och har en gedigen erfarenhet både som spelare och som agent nu eftersom jag har hållit på med det här i 14 år. Mm. Och att det är stor skillnad på att försöka få tag i Dortmunds sportchef Mikael Sork om inte han vet vem du är. Kan du ringa till, ja, du kan ringa hur mycket som helst, han kommer inte svara, men alltså jag kan ringa honom vilken tid som helst och prata med honom. Och alla de här sportcheferna har ju liksom ett par tusen agenter säkert varje dag som vill ha tag i dem. Mm. Det är lite lättare att heta Martin Dahlin när man ska ha tag i dem personerna än att inte vara en som tillhör fotbollsfamiljen, om man säger så. Vilken är önskespelaren? Vem skulle du vilja ha? Jag är väldigt nöjd med de spelarna jag har. Tycker att jag har jätteduktiga spelare. Ja, men någon spelare som du inte har skulle du gärna kunna ha i stallet? Du menar Messi eller Ronaldo? Ja, eller typ. Så här. Ja, så att det finns många duktiga spelare som säljer sig själva. Ja, men nu har vi riktat in oss på svenska eller skandinaviska spelare. Vi hjälper även ett 3-4 stycken finska landslagsspelare och 2-3 stycken isländska. Håll utkik efter Unibets nya spelmagasin av spelare för spelare, där jag, Thomas Wilbacher, och spelanalytiken Daniel Olenklint analyserar och ger de bästa spelförslagen i Europas toppligor och för all del även Champions League. Missa inte det. Varför har ännu inte särskilt många ifrån gyllene U21-laget tagit ytterligare steg? Jag tror bara att det är en tidsfråga. Och sen så tror jag också att det laget byggde väldigt mycket på en lagmaskin. Mm. Det var väl också lite så att de spelarna som var individuellt skickliga kanske inte riktigt fick plats. Och det är väl just de som jag tror kanske kan blomma ut i framtiden, typ Sam Larsson som inte fick sådär jättemycket speltid. Nej, precis. Här. Hur ser du på det där förhållandet? Ett klassiskt svenskt lag kontra de individuella färdigheterna? Ja, vad ska man säga? De gick och blev Europamästare. Så att, sen så kan jag kanske tycka att man borde kunna försöka få in en typ som Sam Larsson i den lagmaskinen. Men som sagt, det finns inte så mycket att säga när laget går in och alla är lyckliga och nöjda. Mm. Så att jag tror däremot att Sam kommer få en fantastisk fin karriär och komma väldigt långt. Kanske längre än många andra som var ordinarie i det laget. Är det fortfarande så att steget för flera av dem är ganska stort? Som vi kanske inte trodde till och med när vi sveptes med i det där i somras. Ja, men ja, det är absolut ett stort steg från att spela U21 fotboll till att spela riktig A-landslagsfotboll, så är det. Eller att ta steget in i de stora ligorna. Så att de här killarna behöver tid. Det finns mycket talang och många duktiga spelare i det här laget. Och ger man dem bara lite tid så kommer vi nog få se dem i A-landslaget framöver också. Vad tror du, för du som då är inne och scoutar och tittar och värderar, så är vi bra alltså på individuell nivå? Jag tycker att vi är duktiga individuellt. Jag tror att Zlatan har bidragit väldigt mycket till att vi har blivit skickligare individuellt eftersom han är så extremt skicklig med boll och
en mot en och så vidare. På vilket sätt har han då banat väg? Jag tror att han har inspirerat många till att träna väldigt mycket på att hantera bollen och att bli helt enkelt få en bättre teknik. Och det är hans förtjänst eftersom han är den mest tekniskt skickliga spelare vi någonsin har haft. Finns det någon motsättning med att utveckla sig individuellt och verkligen driva på den lite egoistiska spåret och att passa i ett svenskt landslag? Absolut. Finns det fortfarande? Ja, nej, men det har vi kanske alltid haft. Vi har ju haft spelare i alla år som kanske har varit bra nog individuellt. Per Zetterberg på vår tid var ju en fantastiskt duktig fotbollsspelare men passade inte riktigt in i det sättet som vi spelade på 94. Så att det tror jag, och det såg vi även nu under U21s framgångar, så fanns det spelare som Sam Larsson då till exempel som inte fick så mycket spelstil som man hade hoppats på med tanke på att de föredrog att ha lite mer defensivt inriktade mittfältare. Vem ska ändra på sig? Spelare för spelare och malla in sig, eller ska förbundskaptener som är svenska tänka lite annorlunda? Jag tycker att vi har gjort det rätt så bra. Jag tycker inte att det finns någonting att klaga på. Jag tycker att som sagt, U21 går vi in och EM och det kan man liksom inte klaga på. Det är klart att man... Ja, men det här gäller ju även på A-landslagsnivå. Ja, och där tycker jag att vi har individuellt skickliga spelare som ges utrymme. Jimmy Domas och Zlatan och Forsberg och vissa andra som är duktiga individuellt och får plats. Så att jag tycker nog att vi gör väldigt, väldigt mycket rätt i svensk fotboll. Jag tycker inte vi ska vara speciellt kritiska för att Sverige är ett litet land och att vi kan vara så framgångsrika och ta fram så mycket duktiga fotbollsspelare som vi gör tycker jag är fantastiskt. Men gillar du landslaget när du tittar på det, förutom Zlatan? Och Granqvist som är din kille. Ja, ett par till i sig. Ja, jag vet. Jag tar det som ett exempel. Nej, absolut. Det gör jag. Det är klart att det går upp och ner där också. Det är klart att tittar vi mot Danmark så såg det väldigt fantastiskt ut. Verkligen. Innan det så såg det sämre ut. Men vi kan ju inte heller begära att det ska se fantastiskt ut hela tiden. Det gör det inte för någon. Så att jag tycker att vi ska vara stolta över vårt svenska landslag. Och försöka vara lite mindre kritiska, för nu har vi ändå tagit oss till EM och allting är frid och fröjd. Ska vi vara mindre kritiska? Vem ska vara mindre kritisk? Nej, men jag tycker att vi kritiserar landslaget lite väl mycket ibland, det tycker jag. Jag tycker att Vilken del i kritiken är obefogad? Ja, men jag tycker att man får börja med kritiken när man väl vet om man har tagit sig till EM eller inte. För att det handlar om att i slutändan ta sig dit. Och nu gjorde vi det, och innan vi hade tagit oss dit så var kritiken väldigt, väldigt hård. Jag säger inte att man inte får bli kritiserad. Jag tycker att man kanske kan vänta till man ser om man når sina mål eller inte. Och nu nådde vi det målet som de hade hoppats på. Och, ja. Så, hur det ser ut kommer liksom aldrig stå i historieböckerna, utan det viktiga är att vi tog oss till EM, punkt. Ja. Vilken del i kritiken ändå känner du varit lite för snabb kanske då, om du är inne på din exakt. Det är väl rätt uttryckt. Jag tyckte att man var lite för snabb att kritisera landslaget. Det såg inte fantastiskt ut hela tiden, men det gör det inte för någon. Och i slutändan så handlar det om att ta sig till ett mästerskap, och det gjorde de. Punkt. Mm. Så det finns ingen anledning, tycker du, att ha en diskussion och en debatt med kritik? För det bygger ju på att man på något sätt vill någonting annat eller någonting mer, och man ifrågasätter och stöter och blöter lite grann. Absolut. Alltså under tiden. Jo, men absolut. Men jag är inte säker på att man ska ha det med pressen. Jag är inte säker på att de internt diskuterar hela tiden hur de ska bli bättre. Pressen är ju den kritiska faktorn. Absolut, men jag tror att de är väldigt självkritiska också och hela tiden gör sitt yttersta för att det ska bli så bra som möjligt och att de internt också ska utvecklas. Tror du till och med så att vissa spelare presterar sämre av ett yttre tryck och stora rubriker och Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är klart att det kan smyga sig in en osäkerhet om det är så att publiken börjar bua efter ett par minuter och så vidare. Men de flesta har nu varit med på hög nivå under många år, så jag tror faktiskt inte att de påverkas av det. Utan det är mer att det är tråkigt att läsa och så här. Sen vet jag inte hur mycket de läser, utan det här är ju jag läser ju det mesta som skrivs om fotboll naturligtvis. Men jag tyckte bara att man var lite snabba att kritisera och kunde bara ge dem lite mer tid. Ja. Så att, och du grymtade ingenting själv heller hemma under tiden? Nej. När det inte såg så bra ut efter Ryssland och efter Österrike? Nej, det är klart att det inte såg så bra ut, men det tror jag att alla som kan fotboll insåg och såg. Sen så, vi som kan fotboll insåg också att så är det ibland. Och det är inte så mycket att göra åt, utan då får man bara gå vidare och försöka göra det bättre nästa match. Avslutningsvis då, när vi ändå är inne på landslaget och så, inför det här mästerskapet,
Vad ser du som en högsta möjliga nivå för det här landslaget? Ja, så de unga spelarna kommer vara lite äldre och får bara få Zlatan hålla sig frisk och fortsätta leverera så här, så tror jag att man kan gå vidare från gruppen med lite tur. Och Sam Larsson spelare. Och Sam Larsson spelare. Såklart. Ja. Tack Martin för synpunkterna. Ha det bra. Tja. Vad säger katten?